till bordläggning. Punkt 19. Debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöternas interpellationer. Idag har vi en interpellation och ordet går först då till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, Socialdemokraterna. Varsågod. Svar, jag också ska säga att det är svar på interpellation 380 av Cissi Weiby, Vänsterpartiet, angående otrygga anställningar. Då går ordet till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Fru talman, Cissi Weiby har frågat mig hur jag ser på de tidsbegränsade anställningarna blivit allt mer osäkra, vilka åtgärder jag avser vidta för att minska andelen osäkra anställningar och därmed öka jämlikheten i samhället och vilka övriga åtgärder jag avser vidta på arbetsmarknadsområdet i syfte att öka jämlikheten i samhället. Låt mig börja med att konstatera att vi befinner oss i ett helt annat läge idag än det som var när Cissi Weiby skrev den här interpellationen och när mitt svar togs fram. Coronakrisen har slagit hårt mot ekonomin, både globalt och i Sverige. De fulla effekterna på arbetsmarknaden är inte kända ännu, men vi kan redan nu konstatera att företag kommer att gå i konkurs och jobb kommer att försvinna. Mitt fulla fokus här och nu är att hantera krisen och regeringen kommer att göra allt som står i vår makt för att rädda jobb och skydda löntagare. Regeringen har redan presenterat ett antal åtgärder såsom sänkta trösklar och höjd ersättning till A-kassan. Åtgärder som tangerar frågeställningarna som Cissi Weiby ställt till mig och som vi säkert får anledning till att återkomma till i interpellationsdebatten. Men då till svaret. Ett viktigt fundament på den svenska arbetsmarknaden är den anställningstrygghet och den ekonomiska tryggheten som en tillsvidareanställning för med sig. Tillsvidareanställningar ska därför fortsatt vara huvudregeln på svensk arbetsmarknad. Tidsbegränsade anställningar spelar dock en viktig roll för arbetsgivare som är i tillfälligt behov av arbetskraft när en arbetsgivare behöver exempelvis ersätta tillfälligt frånvarande personal. Tidsbegränsade anställningar såsom vikariat kan också vara en väg in i arbetslivet, inte minst för grupper som står långt ifrån arbetsmarknaden, till exempel unga och nyanlända. Samtidigt pågår kontinuerligt en snabb strukturomvandling av näringslivet och arbetsmarknaden i övrigt och som leder till att många nya arbetstillfällen uppstår. Förhållandena på arbetsmarknaden liksom i övriga samhället påverkas av bland annat globalisering, digitalisering och teknisk utveckling. Detta gör att både arbetsgivarnas och arbetstagarnas förutsättningar och behov förändras. Arbetstagarna behöver ett skydd som är anpassat för den nya arbetsmarknaden där en allt viktigare del av tryggheten består av kontinuerlig kompetensutveckling inom anställningen och därmed förstärkt anställningsbarhet. Den svenska arbetsmarknadsmodellen bygger på en ansvarsfördelning mellan staten och arbetsmarknadens parter. Statens roll är genom ett ändamålsenligt regelverk och andra styrmedel säkerställa goda arbetsvillkor och underlätta tillkomsten av nya jobb samtidigt som förutsättningar skapas för arbetsmarknadens parter att i kollektivavtal ta ansvar för villkorens närmare utformning. Att parterna tar ett stort ansvar för regleringen av arbetsmarknaden och anpassar villkoren efter förutsättningarna i olika branscher och utifrån ökade krav på snabb omställning stärker Sveriges konkurrenskraft och är en viktig del av den svenska arbetsmarknadsmodellen. Regeringen har tillsatt en utredning som bland annat ska överväga författningsförslag för att skapa en bättre balans i anställningsskyddet för personal med olika anställningsvillkor samt utarbeta författningsförslag för att inom ramen för anställningen stärka arbetsgivarens ansvar för kompetensutveckling och anställdas omställningsförmåga. Utredaren ska analysera konsekvenserna från ett jämställdhetsperspektiv och utifrån hur förslagen påverkar olika grupper på arbetsmarknaden. Däribland äldre, nyanlända och anställda med nedsatt hälsa samt samhällsekonomiska konsekvenserna. Utredningen ska redovisa sitt uppdrag senast den 31 maj. Arbetsmarknadens parter förhandlar parallellt med utredningen och om parterna når en slutlig överenskommelse om hur arbetsrätten ska reformeras på ett sätt som ger ökad flexibilitet så följer det av januariavtalet att regeringen då ska lägga förslag i linje med parternas överenskommelse. Den fortsatta beredningen av förslagen som utredningen eller arbetsmarknadens parter senare kommer fram till är något vi får ta ställning till senare under hösten. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Och då går ordet till interpellanten Cissi Weiby, Vänsterpartiet. Varsågod.
Tack fru talman och tack Eva Nordmark för svaret. Och som sagt, min fråga ställdes givetvis innan den här krisen och ditt svar ställdes. Men jag önskar ändå att vi kan ha en debatt och en diskussion om detta trots så som det ser ut nu. För Sverige är ju det landet i västvärlden där ojämlikheten har ökat mest under de senaste decennierna. Och växande klyftor har stora konsekvenser för ekonomin och för sammanhållningen i samhället och för den enskilda människans makt och möjligheter här i livet. Och orsaken såklart bakom den här utvecklingen är ju många, bland annat förändringar på arbetsmarknaden. Och en sån förändring är att arbetskraften har blivit mer uppdelad i å ena sidan en väletablerad kärna med relativt trygga arbetsvillkor och en periferi som består av en stor grupp med människor som har otrygga anställningar. Andelen med tidsbegränsad anställning har varit någorlunda konstant under de senaste 15 åren, men de tidsbegränsade anställningarna har blivit allt mer osäkra. Och förklaringen till det är att just de här tidsbegränsade anställningarna i sin tur består av flera olika osäkra former. Alltså allmän visstidsanställning och olika former av behovsanställningar. Och parallellt med det så har de lite mer tryggare formerna, det vill säga vikariaten och så, har ju minskat. För du säger ju här att, förlåt, Eva Nordmark säger ju att de tidsbegränsade anställningarna spelar en viktig roll för arbetsgivare som är i tillfälligt behovet av arbetskraft. När en arbetsgivare behöver till exempel ersätta tillfälligt frånvarande personal och så vidare. Och att det skulle kunna vara en väg in i arbetslivet för vissa grupper som står en bit ifrån arbetsmarknaden. Och Vänsterpartiet håller givetvis med om att det måste finnas möjlighet för arbetsgivare att ersätta tillfälligt frånvarande personal. Det är ju självklart. Problemet är bara att en majoritet av de tidsbegränsade anställningarna inte alls ersätter tillfälligt frånvarande personal, utan att arbetsgivare sätter i system att anställa personer med tidsbegränsade anställningar för att de kan. För att det är enkelt och för att det är billigt. Och priset betalas av de anställda i form av otrygghet. Fru talman, jag undrar om ministern anser att det är rimligt att arbetsgivare staplar tillfälliga anställningar på varandra. Trots att det finns ett kontinuerligt behov av arbetskraft på arbetsplatsen. Tack så mycket, arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, Cissi Weidby ställer ju många viktiga frågor och också, tycker jag, ger en viktig bild av den problematik vi ser på svensk arbetsmarknad har gjort under en period där tillfälliga anställningar ibland missbrukas. Och det är någonting som vi behöver tillsammans se till att sätta full kraft emot. En viktig del av detta är förstås att vi har en stark partsmodell och att vi har starka fackliga organisationer som kan se och upptäcka detta och som också kan åtgärda detta på lite olika sätt. Ett sådant exempel där jag vill framhålla den svenska modellens förträfflighet, det är ju exempelvis den utveckling vi har sett då allt fler företag inom plattformsekonomin växer fram och där vi också har haft en hel del problematik kring konkurrensfrågor och där flera förbund också har lyckats teckna kollektivavtal med den här typen av företag som gör att då de som arbetar vid företagen får mycket bättre villkor. Vi ska ha anständiga villkor på svensk arbetsmarknad och det är någonting som jag som socialdemokrat och arbetsmarknadsminister såklart brinner för. Sen har vi ju ett exceptionellt läge just nu på arbetsmarknaden. Det går liksom inte att tänka bort det ändå, trots allt i den här debatten. Igår kom de högsta varselsiffrorna i modern tid på svensk arbetsmarknad. 36 800 personer har varslats under mars månad. I den statistiken ser vi då inte alla de som har tillfälliga jobb, för de omfattas inte av den statistiken. Vi vet att tusentals människor under den här månaden har blivit av med sin försörjning. Och det är klart att det här är ju någonting som regeringen nu med full kraft arbetar för. Att det handlar om att i detta nu
se till att både minska smittspridningen av coronaviruset, säkerställa vårdens kapacitet, men också att se till att vi kan mildra de ekonomiska effekterna av den här krisen och på det sättet då göra allt som står i vår makt för att också rädda företag och rädda jobb, oavsett vad det är för typ av jobb. För här omfattas ju människor med alla former av anställning givetvis. Så att det är ju någonting som vi i den här kammaren måste sätta fullt fokus på. Tack, fru talman. Tack så mycket, Cissi Weihby, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Eva. Det är nästan som att Eva lite grann har tittat på vad mina papper är. För att det intressanta är ju att utav alla de som varslas nu så är det ju så ofantligt många fler som alltså inte syns i statistiken. Alltså alla timanställda, alla som har vid behovsanställningar som ständigt sover med sina mobiltelefoner för att hoppas på att få lite extra timmar. De räknas ju inte med i detta. Och de har heller ingen trygghet. Fru talman, Eva Nordback säger också att den svenska arbetsmarknadsmodellen är viktig och att den ju bygger på en fördelning mellan staten och arbetsmarknadsparter och så vidare, och att statens roll i detta är att genom ett ändamålsenligt regelverk och andra styrmedel säkerställa goda arbetsvillkor och underlätta tillkomsten av jobb och så vidare. Vänsterpartiet värnar givetvis den svenska arbetsmarknadsmodellen där staten sätter så att säga ramarna för vilka villkor som ska gälla på arbetsmarknaden och för parterna. Men för att den modellen ska kunna fungera så behövs det ju liksom en balans emellan arbetsmarknadens parter, det vill säga fack och arbetsgivare. Om den ena sidan får mycket makt så riskerar ju hela modellen att kantra. Under de senaste 30-40 åren så har det skett en väldigt stor maktförskjutning på arbetsmarknaden till arbetsgivarens fördel. Och det beror ju till stor del på politiska beslut. Vi har en väldigt liberaliserad arbetsrätt, vi har en urholkad A-kassa och en förändrad arbetsmarknadspolitik. Vi har ett väldigt liberalt och flexibelt regelverk för arbetsmarknaden som ju då är till arbetsgivarnas villkor. Alltså, det är ju ändå politiska beslut som har skapat det regelverket som vi har nu och som jag anser att leder till fler otrygga anställningar. Så jag vill ändå återkomma till detta, fru talman, för att om vi ska återupprätta balansen mellan fack och arbetsgivare så behövs det fler politiska beslut. Vi måste avskaffa allmän visstid och vi måste begränsa användandet av bemanningsföretag och förbjuda hyvling och så vidare. Så, fru talman, jag undrar bara om ministern anser att vi har ett ändamålsenligt regelverk nu som säkerställer goda arbetsvillkor på arbetsmarknaden. Och om arbetsmarknadsministern tycker det, varför har då en så stor del av arbetstagarna otrygga jobb? Och varför ökar i så fall andelen de mest osäkra jobben? Fru talman, ur min synvinkel så är det ganska uppenbart att politiken behöver förändra regelverket så att vi får fler trygga jobb. Tack. Tack så mycket, arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack också, Cissi Weihby. Jag delar Weihbys bild av att det vi behöver säkerställa det är ju att allt fler får trygga anställningar. Det är en viktig prioritering att se till att vi på svensk arbetsmarknad har trygga anställningar, att vi har goda arbetsvillkor, att det finns möjlighet att kunna ställa om genom ett helt yrkesliv är också en viktig fråga för tryggheten i arbetslivet. Situationen just nu är ju den dock att vi egentligen pratar om en situation där vi överhuvudtaget ska ha anställningar kvar på arbetsmarknaden. Vi måste först och främst rädda jobben och det är det som är högsta prioritet just nu. En av de saker som också Cissi Weihby tar upp i det här svaret är ju frågan om regelverken. Och en sån sak där vi kunde presentera igår ett antal åtgärder, det gäller ju då arbetslöshetsförsäkringen. Den är ju en viktig nyckel för att skapa trygghet på arbetsmarknaden.
Det är ingen hemlighet att jag under lång tid har sett att vi behöver göra förändringar och förbättringar i arbetslöshetsförsäkringen. Igår kunde vi presentera att vi höjer både grundersättningen, vi höjer taket i A-kassan, vi ser till att det går snabbare att kvalificera sig för att ta del av arbetslöshetsförsäkringen. Vi lättar också på arbetsvillkoret så att flera av dem som just har timanställningar, osäkra anställningar också får möjlighet att omfattas av den ekonomiska trygghet som arbetslöshetsförsäkringen ger. Vi öppnar också möjligheten för fler frilansare, egenföretagare att lägga sitt företag vilande och på det sättet kunna ta del av arbetslöshetsförsäkringen. Och dessutom så tar vi bort karensen på 6 dagar i arbetslöshetsförsäkringen som också är väldigt viktig för många människor på svensk arbetsmarknad. Det handlar om tusentals kronor mer i ersättning den första månaden. Och inte minst för de grupper som har små marginaler så är det här en viktig åtgärd. Så sammantaget ett väldigt starkt paket som handlar om att säkra den ekonomiska tryggheten för människor. Men det handlar också om att vi tillför resurser till Arbetsförmedlingen, både på förvaltningsanslag men också för åtgärder. Så vi behöver fokusera här och nu. Jag delar Cissi Weibys ambitioner att se till att skapa en arbetsmarknad och ett arbetsliv där allt fler kan känna sig trygga. Vi ska ha trygga jobb i Sverige. Trygga, utvecklande och hållbara jobb på svensk arbetsmarknad. Tack så mycket, Cissi Weiby, Vänsterpartiets slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Eva Nordmark. Jag noterar att det är fantastiskt att se Socialdemokraterna komma med så många bra förslag i dessa tider. Det är väldigt mycket av den här politiken som givetvis Vänsterpartiet alltid driver och alltid vill ha. Och hoppas att vi ska fortsätta att kunna skapa bra trygghetssystem för alla i vårt samhälle. Fru talman, jag vill ändå bara så att säga summera detta på något sätt. För till hösten så vill ministern ändå fortsätta diskussionen och ta ställning, hoppas jag. Och då hoppas jag också att vi har den gemensamma utgångspunkten och analysen att de otrygga anställningarna påverkar inte bara de anställda och arbetsplatsen givetvis, utan även arbetsgivaren som ju får höga ökade kostnader ifall man har för stor personal, omsättning till exempel och sjukskrivningar. Rent samhällsekonomiskt är det ju också inte bara för individen utan för hela samhället med konsumtion, med möjligheten att skapa sitt eget liv, att hitta någonstans att bo eller vad det nu kan vara. För hela samhället förlorar ju på en polariserad arbetsmarknad. Den polariserade arbetsmarknaden blir ju liksom en konsekvens av att om man ska ha alldeles för stor flexibilitet med personal som är lätt att göra sig av med och så vidare. Så det kommer en tid efter corona, hoppas jag. Och då behöver vi fler trygga jobb. Och politiken har skapat det regelverk vi har idag. Och nu tycker jag också att det är dags att vi ändrar regelverket för alltid så att vi alltid har en trygg och bra arbetsmarknad. Tack. Tack så mycket för det. Och slutanförande arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, varsågod. Tack, fru talman. Alla ska ha rätt till ett tryggt och utvecklande och hållbart arbetsliv. Att också kunna ha ett arbete och försörja sig och med det den frihet som det faktiskt också ger. Och vi ska inte bara ha det för var och en utan vi ska ha det generellt på en arbetsmarknad som är jämställt och i ett samhälle som är mer jämlikt. Tack, fru talman. Tack så mycket och därmed var debatten med anledning av interpellation 380 av Cissi Weiby, Vänsterpartiet angående otrygga anställningar